Sun Dream. 10 ekipage bakom bilen har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet V86, femte avdelning, mycket startsnabb är nummer 5, Alphatron till ledningen utifrån, kommer 7 Ready to Glide. Galoppar har varit för favoriten 3 Carlos Greenwood. Körning om ledningen mellan 5 Alphatron och 7 Ready to Glide som finns på utsidan. Där bakom i rygg på ledaren nummer 6 Tech Wee. Då tas nummer 7 Ready to Glide upp och backas ner. 3 invändigt, 4 invändigt då för 1 Melvin L.A. Diskvalificerad nummer 3 Carlos Greenwood, Veijo Heiskanen. Snabbt framåt via tredje spår nu. Först i andra spår 10-4 Approval. Första 500 på kilometertiden 15,4. Som tvåa i andra spår hittar vi 4 Rival Sund. Längre ner, tredje utvändigt för nummer 2, Rawley. Längre ner på innen som 4 finns nummer 1, Melvin L.A. Fjärde utvändigt har 9 Spirit Laser. Strax passerar vi 1000 meter. Med Jeppe Juhl och 5 Alphatron i ledningen kommer vi och varvar på kilometertiden 17,6. På väg framåt via tredje spår inför slutrundan 2 Rawley. Först i andra spår 10-4 Approval får nu andra utvändigt när 2 Rawley tar positionen först i andra spår. Tredje ut för 4 Rival Sund. Fjärde utvändigt 9 Spirit Laser. Allra sist i andra spår nummer 11 Interest Sonna som nu avancerar via tredje spår. Tar vi dem invändigt också så har vi tredje invändigt för 7 Ready to Glide. Fjärde invändigt 1 Melvin L.A. De är ute på den sista bortre 700 meter kvar med 5 Alphatron i ledningen. 2 Rawley på utsidan. Passering 1500 meter, kilometertid 16,8. Via tredje spår 4 Rival Sund har med sig som tvåa i tredje spår. 11 Interest Sonna. I andra utvändigt finns 10-4 Approval. Vi har om drygt 400 meter från mål. Nummer 2, Rawley, tar över ledningen. Fortsatt via spåren 4, Rival Sund. Längre ut provar också 11 Interest Sonna. Men det är 2, Rawley, som leder med mindre än 300 meter kvar. Klockan har ringt för upplopp i V86, femte avdelning med nummer 2, Rawley, i ledningen. Här kommer de ut i banan och jagar där. Nummer 10, 4 Approval som har kopplat ett litet grepp på invändiga 2 Rawley. Grepp för 4 Approval, Rawley kommer tillbaks, 4 Approval. Resultat till lopp 8, V86-5, V65-3, V3-2. Här är segrade nummer 10, 4 Approval och Peter Untersteiner. Tvåa blev nummer 2, Rawley, Kasper K. Andersen och trea blev 4, Rival Lund, Jörgen Sjönnesson, ordningsföljd 10-2-4. Segrande 4 Approval är uppfödd av D6AB Tranås som också äger. Det är Peter Untersteiner som tränar och kör. Vi hälsar kretsen kring 4 Approval. Hjärtligt välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Money and run. I'm gonna take that money. Money and run.
for approval. Peter Untersteiner, V865. Och Peter tar av sig hjälmen. Och rör det sig ut ögonen? Ja, det är jobbigt idag, det måste jag säga. För jag har både nät och visir och det går igenom ändå. Är det en arbetsskada det här att man får mycket smuts i ögonen, speciellt kanske under vinter och hösten? Ja, det är jobbigt när man inte kan ha vanliga glas, för det är vanliga glas murar igen, så då ser man ingenting. Nu är det alltid någon liten springa man tittar igenom. Visst är det här Stay Alert som startade kriteriets stora syster? Ja, det är det. Så Börre, han har en fin period nu i sitt travliv, för jag tror inte han har förlorat ett lopp här i september, så hoppas du håller i sig över söndagen också. Ja, det får jag hoppas. Det var smutsigt för dig och svårt för oss att se vad som hände. Du valde att köra framåt tidigt. Ja, jag blev hängande och hon är ju bäst på styrka. Så jag valde att köra fram och sen blev vi avlöst av varvet kvar och sen valde jag att sitta kvar och det blev rätt beslut idag. Hur gick det där? Andra utvändigt fastlåst. När kom luckan och vart kom du ifrån? Ja, jag körde rakt fram och sen övertog dödens hästen ledningen i sista sväng och då kunde jag fortsätta rakt fram. Vad gör hästen för betyg? Ja, hon fantastisk utveckling, för det såg hopplöst ut i våras och det var nära jag gav upp med henne. Men hon har verkligen ryckt upp sig och var till och med i storkampionatsfinalen ju. Det kanske hänt många gånger innan. Men ändå att du har haft några hästar som har vunnit lopp nu som du har sagt att jag fick inte riktigt rätt på den, men nu är jag i cirkeln ändå. Ja, det är vissa hästar vill man ju kämpa vidare med som man tror ändå har kapacitet i kroppen. Och hon var ju en sån, men det hängde på en sjötråd ett tag. Men hon tog sig i kragen i sista sekunden och har ju blivit en fin tävlingshäst. Och det var nära att du knäppte Flemming i förra loppet. Ja, det var lite surt. Man är aldrig nöjd när man är två, va? Ja, jag var nöjd med hästen. Men det var ärlig kamp, så det var helt okej. Kriteriet, hur känns Stay Alert i jobben? Hur spänd är du? Ja, det är intressant. Han fick ett fint läge, men 4-5 är väl realistiskt. Och han springer om dubbla pengar, så det kan bli en bra slant om det klaffar. Kör man lite försiktigare då när det är lite mer pengar? Jag kan vara femma, jag får ändå dubbelt så mycket som jag... du förstår vad jag tänker. Nej, när bilen släpper så vill man vinna. Då tänker man inte på pengarna egentligen. Och Nissan Roland var på Solvalla också. Ja, hon såg väldigt fin ut. Johannes i det loppet. Härligt. Ja, det piggar upp. Grattis du. Tack. Peter Untersteiner säger det efter att ha vunnit med den fina hästen for approval. Här kommer då segreflering i lopp 8, V86-5, V65-3, V32, nummer 10 for approval, tränad och körd av Peter Untersteiner.